Under 2016 så var vårt tionde mord hedersmord, vilket motsvarar runt 10 stycken. Men mörkertalet är stort. Det som präglar hederskultur är att ära och heder prioriteras framför allt annat och där kvinnorna bär hela släktens rykte på sina axlar. Hederskultur genomsyras av ett patriarkat där männen i ledningen fattar alla beslut, i synnerhet det som gäller kvinnorna. Heder är ett begrepp kopplat till social status och handlar om människornas uppfattning av andra familjer eller en enskild individs värde. Hederskulturens syfte är att kontrollera kvinnornas sexualitet så att de inte gifter sig utanför klanen och att bevara hierarkin i samhället. Hederskultur är ett tusentals år gammalt fenomen som finns i alla länder och i alla religioner. Kriminalvården berättar i sin studie att forskare över världen är överens om att hederskultur inte har att göra med specifik religion. Det är inte ur religion hederskultur har vuxit fram, utan religionerna har under sin framväxt införlivat hederskulturen i sin världsbild. Hederskultur har starka historiska rötter i Sverige och har funnits i all tid. Genom den svenska historien har hederskulturen inneburit förkastade kvinnor, mördade utomäktenskapliga barn och homosexuella som sjukdomstämplades ända fram till 1979. Trots att Sverige inte har någon direkt historia av kollektiviserade hedersmord har förtrycket och kulturen varit väldigt stark genom tiderna. Hedersvåld är ett begrepp inom fenomenet hederskultur och innebär att en individ blir utsatt för våld och hot i hederns namn. Det är i synnerhet kvinnor som utsätts för våld på grund av val av partner, vänner, sexuell läggning eller åsikter. Men det är såväl pojkar och män som utsätts för detta fenomen. Till exempel att genom hot bli tvingade att mörda familjemedlemmar eller att själva bli utsatta för våld då de vägrar att följa de äldre männens order. Att väga följa normerna inom hederskulturen är därför oftast inget alternativ för en man. Förtrycket yttrar sig i olika former, ringa men även extrem. Det kan vara allt från att inte själv få bestämma kläder, att flickor och pojkar tvingas gå raka vägen hem efter skolan och att de inte får vara med på särskilda lektioner, till att de yttrar sig i form av fysiskt våld och ibland även dödligt våld. Det hedersrelaterade våldet kännetecknas oftast även genom att det utövas kollektivt och att det är hela släktens ensak istället för individens personliga angelägenhet. Lagstiftningen kring och bekämpningen av hedersrelaterat våld är problematisk. Det är inte alltid tydligt om motivet är heder eller något annat. Det finns ingen tydlig lagstiftning mot hedersrelaterade brott och det är ett stort problem med anledningen av den omfattande nivå hederskulturen numera spelar på. Det är samtidigt inte ovanligt att polis och åklagare missar att det är ett hedersbrott med hedersmotiv, säger advokat Elisabeth Massifritz som är specialiserad på hedersbrott till SVT. Vi har väldigt få personer med spetskompetens som kan hantera den här typen av komplexa brott på ett korrekt sätt. Många gånger ser man inte från polis och åklagare att det är ett hedersbrott, säger hon. De flesta som blir utsatta för hedersrelaterat våld är de i mellan åldern 15-25. Och enligt riksdagens statistiska kartläggning av hedersvåld i nära relationer uppger 3-7% av ungdomar i gymnasiet att de upplever hedersrelaterade begränsningar. Enligt MUCFs ungdomsenkät och Ungdomsstyrelsens urvalsundersökning från 2009 uppger hela 27% av ungdomarna i åldern 16-25 i särskilt socialt utsatta områden att föräldrar, religion eller kultur hindrar deras självständiga val. Detta jämfört med 5% i hela Sverige. I en nationell enkätundersökning, Frihet och ansvar, sida 11 och 12, av Socialstyrelsen från 2007 uppger 5% av flickorna och 3% av pojkarna att de är begränsade i sina val av livspartner. Av den aktuella gruppen flickor uppger 20% att de upplever en limiterad frihet i sin vardag och att hela 60% uppger att de har utsatts för hot eller våld av en familjemedlem. 40% av flickorna anger att de upplever att vuxna agerat med våld eller hot för att en familjemedlem smutsat ner familjens heder eller att de bottnar i kulturella normer och traditioner, medan 40-50% av pojkarna anger samma sak. 60% av flickorna uppger att de behöver hjälp på grund av sin familjesituation, medan endast 25% har sökt hjälp.
En tredjedel av pojkarna anser sig behöva hjälp på grund av sin familjesituation, medan endast 5-10% har sökt den. Den stora frågan är, vad kan vi som individer göra för att motarbeta hedersrelaterat våld och förtryck? Det finns mycket den enskilda individen kan göra för att motverka hederskultur i sin omgivning. Att finnas som stöd vid kontakt av myndigheter är viktigt, men att bidra med kärlek och trygghet är minst lika nödvändigt. Att som vän, lärare eller kollega kontakta myndigheter såsom polis eller socialtjänst när den utsatta inte vågar eller har möjlighet kan i flera fall innebära skillnaden mellan liv eller död. Det är också viktigt att sprida kunskap om ämnet för att varenda människa i samhället kan känna igen tecknen för hedersrelaterat våld och förtryck. Genom att vara upplyst hindrar du förövare och gärningsmän att begå de brott som för offren innebär ett hot mot hela deras samvaro. Tillsammans är vi starka. Samhällets resurser kan vara kraftfulla i arbetet mot hedersvåld. Det är viktigt att våga prata om det, upplysa och låta utsatta individer träda fram. Politiker kan göra mycket. Att införa krav på skolor att hantera problemet både på ett förebyggande sätt men även när det uppstår är en början. Att tillgå ökat stöd till det civila samhället och att det är organisationer som arbetar mot hedersvåld är nödvändigt. Några organisationer som arbetar mot hedersvåld är GAPF, Glöm aldrig Pela och Fadime, som mer ingående skriver om och arbetar mot hederskultur med Sara Mohammad i spetsen. Och Somaya, en kvinno- och tjejjour som erbjuder hjälp på över 30 olika språk för att alla ska känna sig viktiga. Yngre individer kan vända sig till BRIS, och för tjejer finns även TRIS, Tjejers rätt i samhället, som specifikt arbetar mot hedersvåld. Glöm inte att du aldrig är ensam och att det alltid finns individer och organisationer att vända sig till.